Det kan vara riktigt roligt när vi kommer i varsin Saab. För de blir frågade ibland, för vi kan ju åka till Skåne i varsin bil under bilutställning. Då tittar de på oss som, är det inte klokare i varsin bil? Ja, henne kan inte lita på, så det är inte säkert att jag får åka med hem. Så jag tog en egen bil. Då brukar de skratta. Hallå, hallå! Ja, hallå då. Hej, Hur är läget? Bara bra. det är bra. Jag står och tittar på en väldigt vacker korvskylt här. Sibylla står det på den. Det är väl inte så konstigt. Jag heter ju det. Fint namn. Tack. Men jag ser lite andra skyltar som flaggar tror jag lite grann för vad ni håller på med. Vi kan ju ta dem i byrålådan. Det är så när folk kommer hit som inte vet var vi bor. Så frågar de, Lasse och Sibylla, vet ni var de bor? Nej. De håller på med Saab. Ja, där Saab-skyltarna sitter. Ja, de bor där och där. Det är något annat på gång här också på framsidan. Vad är det för någonting? Det ska bli en bensinmack. Ska du bygga en veteranmack? Ja, typ 60-tal. Vad ska du ha för mack då? PP. Det är det jag har mest grejer till. Och så blir det massa nostalgigrejer. En gammal affärsdisk och en pump och lite grejer. Vad häftigt. Ja. Och när ska det här vara klart då? Jag räknar med att jag ska kunna invigning i september. Vi hittar första Saaben här då. Ja, det här är en bastard Saab kan man säga. Han heter Saab 90. Om man tänker så här. Den änden, bakänden är Saab 900. Frambiten är Saab 99. Och den kom väl till som ett komplement när man tyckte att 99 började på att vara föråldrad. Det var ändå en ny bil fast den i sig själv är gammal. Den var ju billig så det var många äldre farbröder som köpte den. Och det roliga var när den här bilen hamnade i familjen som finbil. Så sa Sibylla en kväll, jag satt där, du som är ute och tittar på blocket där. Hitta en Saab 90 åt mig, jag behöver ha en uppe i Stockholm på jobbet. Och då råkade den här pluppa upp på blocket när jag satt där. Så jag ringde ju direkt och så köpte bilen, så ringde jag till Sibylla och sa att nu har du köpt en bil, sa jag, 90. Vad bra, sa hon, jag behöver ha den i Stockholm. Ja, men det är bara ett problem, sa jag. Vad då, sa hon? Ja, den är så fin och så lite mail på så du får köpa en till. Jag vill nog stå här Douglas för det här är lite av mina favoritsabar egentligen. Uppfödd i Saab 2-takt och sen Saab 90 är en liten udda fågel som folk inte var så intresserade av för några år sedan. Den var alldeles för vanlig och alldeles för banal. Och ofta så var det, han var betraktad som en gubbebil de här 2 åren han tillverkades. Men jag har något på den här 90 som många inte har. Taklucka. Lasse, hur många takluckesabar har du sett? 2. Den här är det inga stora fel på. Det blir lite bromsgenomgång. Och förra ägaren hade inbrott i den så vi ska byta lås. Så kan den snart också vara ute på vägarna. Och så 2-takt. Kärt barn har många namn. Mm. Man säger 2-takt för att den har 2-taktsmotor. Man säger kortnos för att han är ganska kort i fronten. En del kallar han gurksnutt. Mm. På grund av formen, päronhalva. Men som modellbeteckning heter även den här 96. Så säger många, men 96 det är ju de där med V4. Nej, den kom 60 kom modellbeteckningen. Det här är en tidig 61 och det kan man se sen på inredningen på instrumentbrädan. Att den är blåmålad på den här. Den här är komplett, delarna ligger lite utspridda men den ska också plockas ihop. Sen är vi nog en liten bakvänd familj tror jag. Det är ju inte så ofta som att tjejen drar in killen i sitt stora intresse. När jag träffade Lasse på en motorutställning så han var ju en bilkille, det var han ju, en motorkille, men Saab var ju bara blaha, blaha, blaha. Ja. Inte värt någonting. Nej, okej, så. Jag släpper inte mitt. Jag hade ju lite olika bilar då när jag träffade en Chrysler Baron och lite så här. Och så sa jag, fan jag måste ju gå in och börja smälta in i det här med Saab. För vi kan ju inte ha hur mycket reservdelar som helst. Det går väl så. Jag tänker inte släppa mitt i alla fall. Nej, då skit i samma. Sen sa jag bara en dag, nu ska vi åka upp till Stockholm och svängde och titta lite. Mm. Så då köpte jag en V4. Sen rullade jag bara på. Sen har jag haft en massa 900 och sen har jag varit lite så tokig 9000 som jag vråltrimma. Jag har haft 93 Aero på 260 plus och ja, lite olika varianter. Sibylla gillar inte de där de går över 250 km, men jag tycker det är roligt. Men det är V4 då? Det är också meningen att det ska bli en bra bruksbil av. Ja.
Jag fick det där, var hämtad i höstas va? Ja. Utav min kusin uppe i Värmland. Han tyckte jag skulle ta med an den här. Jag har skaffat det mesta här. Jag ska byta dörrar, skärmar och lacka upp den lite och gå in och bromsar och starta upp den. Och så blir det en bra bruksbil. Och det är 78 så det är ju utav de senare ja. Och de börjar inte heller växa på trän och priset stiger så det är värt att lägga ner lite jobb och pengar. Har den klarat sig bra från rost då? Ja det är ju ytrost här för det är någon gammal farbror som har haft den som inte har skött den. Men golv och allting är dödfint. Finns ingen rost i koffert och så här. Så det är värt att lägga lite nya skärmar där på den. Så det kan bli nog en bra bil när den blir klar. Det här var det Saab-grejer. Ja lite grann. Alltså när jag tittar på väggen så sitter det en ännu större Saab-skylt. Mycket vill ha mer. Det är den största vi hittat. Nästan 3,5 meter lång. Så var det här fulbilen säger du? Ja, det ser väl fulgul. Det är en Saab 96 från 66 och då skulle det ju vara tvåtaktsmotor i den. Han var utrustad med det från början. Första ägaren var präst och bodde uppe i Ekshärad i Värmland. Men han gillade inte plutt-plutt-bilar. Så kolla för att se vad han har gjort. Då hamnade en V4 i istället. Ja, jag visste att det satt en V4-motor i den. Killen som säljer den säger att det är en 1700-motor. Och jag öppnade ju huvudet och tittade och så sa fan, det här är ingen 1700, sa jag. Tittade han på mig som jag var från en annan planet. Det är klart en 1700, sa han. Nej, men så här ser de inte ut i Saabarna. Och måste man förklara allt för dig ungefär, tänkte han då. Det är ju från en Transit. På 83 pigga hästar. Går som ett skollat troll. Eftersom man inte är så vacker att titta på så törs jag ta ut den här året runt. Och tanken är väl att han ska få lite bättre runt omkring med skärmar och nya dörrar och sådär. Klädseln har jag sytt ny på den för den hade också sett sina bästa dagar. Även en hemmamekaniker med självaktning har ju skärmskydd när man mekar. Den här hittade vi på Saab-klubbens reservdelsförsäljning. Det är ju en pappfigur här i. Ja, den har jag för Lasses skull så han kan skälla på någon som inte svarar Jag tycker tillbaka. det är jättebra. När jag hålls i garaget här ensam så går jag och skäller och vrålar på den. Vad fan har du gjort av det? Och säger aldrig emot. Skämt åsido, för 3-4 år sedan så hade Saab-museet i Trollhättan någonting de kallar Saab-entusiasternas år. Mm. Då satt de där och spånade vad de skulle göra av själva projektet. Så kom de på, ja men vi lånar några Saab-entusiasters bilar. Peter Bäckström som intendent kom hem till sin fru och sa att nu ska vi ha ett projekt på museet, Saab-entusiaster. Då vet jag vem som ska vara med, sa hon. Sibylla ska vara med. Så då fick jag ju låna ut min blåa 96 som jag kör rally med. Men jag hade ju inte tid att vara där varenda dag. Så då var det en pappfigur i naturlig storlek. Det var ett 10-tal bilar som stod ett år på museet. Så Peter skrattade lite när jag sa, när utställningen är slut, för att ta med figuren hem. Ja, sa han, det är ju du, det är ju din. Och är det här finbilen då? Ja, det här är också en Saab 96. Det är nästan tjatigt nu. 96, 61, samma som den vi tittade på där ute med blå instrumentpanel. Den här är senare i tillverkningen. Så den har ju grå panel istället som det ska vara. En tvåtaktsmotor sitter i den här. Lite upphottad, så istället för 38 är det kanske 45 hästkrafter. Ljuger du? Va? 65. Okej, 65 spelar roll då. Det är en jävla skillnad. Det är 20 hästar. Annars är allt standard på den. Som bilen ser ut idag, det är så den ser ut oavsett om jag har den som finbil eller rallybil. Jag har alltid takräcket med mig, väskan och reservhjulet på taket. Och i bilen så har jag en kassettradio. Och säger alla, kassettradio, vad häftigt. Men det är inte vad ni tror. Den sitter i en kassetthållare, en transistorradio, som man sen kan ta ut av på campingbordet. I hatthyllan bak ligger det en Sigge Hammarlund-hjälm, en gammal förbandslåda. Och i baksätet sitter en docka i en totalt livsfarlig bilbarnstol. Han är väldigt lite rostlagad den här. Och jag är tredje ägaren på den.
Och ungdomarna idag tror att jag är norrman innan de börjar prata med mig. För att skylten ser ut som en norsk skylt tycker de. Och det här är ju som en sån tvåtaktsmotor. Då behöver man ju tanka. När man tankar så får man fylla olja i bensin. Då kan man ta fram den här. Tvåtaktsolja på tub. Det tror jag inte många har sett. Den har jag hittat på en marknad för snart 20 år sedan. Och det där kommer jag stjäla sen för det kommer att stå i min makt. Det står BP på den. Den ställer jag ut när hon är på jobbet. Icke sen icke. Så brukar jag göra med vissa grejer. Det är sån här olja jag egentligen vill köra min Saab på. Det är som ett reservdelslager här inne. Nej, det vet jag inte om man kan hålla med om. Jag tycker om original. Så att man har ju hittat lite originalreservdelar. Bromsar, slangar, muttrar, skruvar, fördelarlock. Lite av varje helt enkelt. Och det är klart, då ska de ju sitta på en originaltavla också med originalreservdelar. Ja, och här så är det Och sen- polermedel också. Ja, jag tror ju att alla firmer förr med lite självaktning hade egna sådana grejer. Det hade ju även Volvo. Ja, men än vad jag tittar i det här garaget så är det Saab. Det är ju Nej, överallt. Nej, nej, inte nej, riktigt. nej. Om du vänder dem så är det mycket som inte är Saab, men det är ju Vänta då, om jag vänder mig om. lite nostalgi. Ja, Ja, jo. det var fel håll. Ja. Du får vända lite till. Ja, det är en nostalgihylla här. Ja, Ja. det köper jag. Men resten av grejerna är ju Saab här inne. Ja. Det hade sett illa ut om vi hade haft en dunk där stått Volvo på. Det är ett härligt intresse att nu har vi gått all in på det här. Ja. Det har blivit en livsstil. Väldigt intresse. Det finns en och annan som känner igen oss och vet vad vi är för tokar eller nördar på ett positivt sätt. Så när de hittar saker som de tror passar här så kan de svänga förbi och lägga till trädgården. Ibland kostar det en liten slant och ibland inte. För de vet att jag har svårt att sälja grejerna så de vet att de kommer att få bo kvar hemma hos mig. Så vill jag jobba så jag kom till vi var på marknad i Örebro. Då kommer det en och springer ifatt mig med den här. Och då skrek han rätt ut. Jag ser du jackan, du är väl Saab-nörd förstår jag. Den här ska du köpa, sa han. Jaha, så vad kostar den? Jag kan ju åtminstone få 20 spänn, sa han. Ja, det kan du få. Men ni gillar att hålla på och skruva då, eller? Ja, Ja. Sibylla är ju gammal flygmekaniker. Jag har ju varit bilmekaniker en gång till i grunden. Och jag har alltid hållit på att skruva. Jag håller på med speedway, då får man skruva mycket. Och man kan ju inte lämna in en spävarmotor och allting. Så ser man inte råka ett varv. jag vet inte om Lasse har tur eller om det är synd om Lasse. Eftersom vi båda kan vara i garaget. Han har ju ingen fristad längre då. Ja, det är både för och nackdelar. För flyttar jag på en pryl som är hennes så ropar hon ju direkt. Vad har du gjort av det? Och sen är det faktiskt bra i vissa lägen att man kan vara två och skruva. Man kan stå i varsin ände och Ja, så går det fortare. ibland behöver man någon som håller i. Och jag håller i och hon skruvar eller tvärtom. Och än så länge har vi inte blivit osams. Sen kan man råka ut för mycket roligt. Jag måste ta den där historien i Trollhättan. Åkte i Midnattsrallyt och skulle justera bromsarna bak och det. Och det ville Sibylla göra själv. Hon hade ju dräkt på sig och högklackade skor och grejer. Så det jag gjorde, jag stod där i min kostym. Jag hissade upp bilen, ställde under pallbock och sen la jag ut något som du kröp under på. Då kommer en gubbe som knackade mig på axeln så sa han det. Du är ingen gentleman, du inte, sa han. Ja, vadå då, sa jag. Låter du henne ligga under bilen? Ja, för fan, sa jag, det är hennes bil. Det är klart, det får du fixa själv. Så stod han där och mumlade och så sa, hörru du, så har din fru bil? Ja, sa han och sken upp som en sol. Jag sa, vem sköter den där? Det är jag, sa han. Då är du en jävla toffel, sa jag. Då gick han. Trots att vi är på 2000-talet så är det fortfarande en ganska mansdominerad värld vi lever i när det gäller bilar. Till mig kan de säga vilken fin färg du har på bilen. Men det är inte mycket mer. Sen frågar de Lasse vad det är för årsmodell, vad det är för motor och hur mycket den drar och vad det är för växellåda och sådär. Fast Lasse vet ju inte allt om min bil så han får ju fråga mig och så svarar jag mannen. Så går nästa fråga till Lasse igen. Och så svarar jag mannen och så kan man hålla på i rundgång sådär. Vad är det här kontor det här då? Ja, alla verkstäder med lite självaktning har väl ett kontor. Va? Ja, verkligen. Gammalt hederligt träskrivbord. En microfiche reader.
Det här var dåtidens reservdelskatalog innan datorn fanns. Massa nuffror. Men den är väldigt enkel att använda. En äkta Marsa för ett antal år sedan. I Målilla, motorns då, marknaden. För ett par hundra. Idag får jag ett par tusen för sån här. Vad ska du ha den till då? Den ska sitta på tvåtaktarna ute sen. Och så köpte jag ju en annan grej också. Så jag köpte billigt på stället. En äkta speedpilot. Den ska också i den. Ska i lite så här rallytillbehör i den bilen. Så då kan jag åka in. Sen måste jag helst ha en motor. Att vi har en som är lite filad i också. Så det rör på sig. Du samlar på hjälmar också? Nej, inte samlar. En samling är många fler. Jag hade Pippi ett tag. Så fort jag fick se en sån här hjälm. Det är 10 år sedan jag köpte den sista. Då kostade de knappt någonting. Jag kan få en sån där för 25 spänn. Och så jag köpte på mig. Fast folk tror ju att jag är lite gammalmodig. När jag vill ta reda på reservdelarna i min bil. Då använder jag ju pappersvarianten. Och sen har jag ju verkstadshandböcker i pappform med. Från 92 upp till 93. Vad ser det ut som några grejer som du hittar på marknaden då? Eller vad? En marknad köpte jag 10 banankartonger med litteratur. Lasse var galen. Jag förstår inte varför. Jag betalade och jag var med och bar. Men det var, jag fick ju fan bära med hela jävla marknaden. Det var lika långt för mig att bära. Ja. Jag bryr mig inte heller för jag tycker också om att bära hem grejer. Så jag brukar säga att i värsta fall får vi hyra ett förråd till eller bygga ut. Allt löser sig. Jo, ni har ju rätt stort garage. Nej, Alldeles för lite. det är för lite. Det var stort när vi flyttade hit. Men det är inte så stort längre. Det är 5 portar. Ja. Ja. Men det är mycket grejer att ha hand om. Nej, alltså vi har inte mycket. Det är alltid fattas det. Man får alltid åka handla nytt tycker jag. Jag har alltid fattat sig något. Men det... Ja, men nu får du flytta ut grejer till macken sen vet du. Ja, men då får vi in mer här sen. Ja. Då är det bara att fortsätta. Så det löser sig. Det är en fantastisk inställning. Jag vet inte Douglas om du tror mig om jag säger att vi har haft 90 man på kaffe här inne. På riktigt? Ja, På riktigt? vi brukar ju ha så garageträff. Nästa gång det blir aktuellt när corona har släppt så blir det igen, då ska vi ringa till det. Så du kommer hit. Det cirkulerar 92 personer en lördag här. Tar vi ut allting, städar, långbord med stolar här, långbord, flera stycken med stolar där. Och sen får Sibylla baka minst 7 sorters kakor. Och så har vi kaffe. Men bakar inte du då? Jo, jag gjorde det en gång men det var ingen som åt. Sen är det bara att rulla på. Så har vi det 2 gånger om året. På hösten är det bara. Ja, och sen strax efter Och sen jul. har vi efter jul. Men då har vi jultema. Då är det skinkmacka vet du, och glögg. Efter jul heter det då. Efter jul. Ja. Vad tittar du efter nu? Ja, jag bara ska se. Jag har för mig stod upp. Den var tillverkad. Leverans 1959. Augusti. Så den här ska du använda ute då till macken? Ja, den här ska ju lackas om i BP's färger. Det började med att jag fick tag i den här för 3 år sedan tror jag. Och då sa jag så blir att jag ska fan förr eller senare ska det byggas en mack på tomten. Så jag var faktiskt på byggnadsnämnden på kommun och allting och fått lov. Macken är inte större utan han går som en frigebo. Den här stilen på mack som jag har gjort där, det försvann 73 ungefär tror jag. Då byggde de om alla mackar till större. Så det är ju ett spann där mellan 50 och 70-talet och den typen av mack fanns. De här hittade företrädesvis på loppisar. Det är ju gammalt porslin som de hade på mässarna eller matsalarna på typ Flygsaab och Bilsaab där de tillverkade. Så det är ju riktigt industriporslin. Den här loggan var till föråldrad så då skänkte de väl till typ Myrarna och sånt så folk kunde köpa ut i sina sommarstugor och det kostade ingenting då. Men det gör de idag. Kommer på garagefikat blir det pappmuggar. Men jag ville bara visa att jag hade. Innan du frågar så vill jag ju bara poängtera en sak. Jag har faktiskt köpt en skylt för att jag är lite blygsam av mig. Ser du den där gröna skylten? Jajamän. Alla tror att det är Lasses saker och jag blir så trött på det. Då säger jag bara titta på skylten så behöver jag inte förklara mer. Det är min alldeles högst privata samling. Och det är bara Saab såklart. Nej, det är Scania också för Saab och Scania har jag hört ihop. Modellbilar av alla de slag.
små, ännu mindre. Den här känner de kanske igen, de som har modelljärnväg. Eller en sån skada på den. Eller gamla sandlådebilar. Så som man kastar på varandra i sandlådan. Och, ja, men hur många är det? 1000 ungefär med lastbilarna. En del är sprillans nya. En del är lekta med. Och jag samlar från den minsta till den största. Det här är en av de större när man pratar modell. Fast då brukar de kosta lite mer. Och folk tycker alltid det är kul att diskutera priser, så de frågar vad kostade dina bilar? Vad svarar du då? Ärligt. Den billigaste har kostat 1 krona, den dyraste har kostat runt 3000. Och så är det allt däremellan. Och en del som samlar modellbilar samlar ju bara en viss skala, men jag samlar bara det Saab. Jag vet inte om du ser vad det här är. En liten Saab? Ja. En pytteliten kortnos och hänga runt halsen. Tycker inte Lasse det är tröttsamt då du köper? Ja, vi har ju delad ekonomi. Så jag köper för mina pengar. I början tyckte han väl kanske att det var, ska vi släppa hem ännu mera? Men sen har han insett att det är ju rätt kul det här faktiskt. Alla är väl inte riktigt skalenliga eller riktigt detaljrika heller, men man ser att det är Saabar i alla fall. Hur många bilar äger du här då, Lasse? Jag vet väl vad jag tror, så är det 2. Jag äger den där hundkojan, så ska det stå någon transportbil och så. Det här är transportbilen. Den där äger jag. Den är min. Och den fick jag av Sibyllas brorson. Och att han får stå här, säger Sibylla, att det är i minikåpor, så står det ju Pet Moss. Hon var gift med Erik Karlsson på taket. Annars har han säkert åkt ut härifrån. Så de 2 mina. Eller Saab tillhörde ju Saab Scania från 68 och framåt. Då tycker jag att jag har rätt att ha Scania-lastbilar och Scania-bussar. Och det är likadant här. Stora, små modeller och leksaksbilar. Annars hade ni inte fått vara där. Och när vi flyttade hit så fanns det ingen vägg här. Nej. Så hade de tagit ner som alltihopa vardagsrum. Och då sa Sibylla, ja, var ska jag ha mina modellbilar? Inga problem, så jag sätter upp en vägg så får du ett eget rum. Den där som står Saab V4 Grupp 2 på har jag fått av en jobbarkompis. Han jobbade på ett tryckeri ett tag. Sen hade den blivit över hemma hos honom. Och sen vart vi jobbarkompisar och så kom han ju på att jag var en trevlig prick, så den ville nog jag ha. Och det hade han ju rätt i. Det där är Saab-reklam som de hade. Jag skulle kunna tänka mig tidigt 80-tal eller något. Jag har en skylt till här. Den här tycker jag är enklare att titta på. Extra ljus, den säger allt. Jag har tagit fram en instruktionsbok här, kan du läsa? Nej, det kan jag inte, kan jag säga på en gång. Ja, men inte ens om du får bilder. Ska vara ärlig så vet jag inte riktigt vilka länder de gör det. Om det är typ Saudiarabien, Iran, Irak någonstans. Den här har jag faktiskt hittat på Tradera. Och det var inte så många köpare på den. Så den passade mig. Det är som trampbilen där uppe, den är lite skador på. Den köpte jag i Rök på marknaden. Och det var en som gick och köpte den trampbilen som var en traktor också. Och då var det lite tjurig, så jag gick bort och frågade han om han var Saab-nörd. Nej, sa han, det köpte jag bara för att vara roligt. Ja, fan, det är ju en Saab, så det vill jag ha. Ja, jag gav 150 spänn, sa han, ge mig det så får du ta bilen. Så ja, han var en vettig person. Och här har vi en, den kommer från Saab, det är en sån här ur-Saab. Som jag sa, så blir det kan vara bra med att få barnbarn. Så nu sitter mitt 3:e barnbarn i en sån här gungar hemma. Man gör vad man kan för skillnaden på Saab. Glasfiberbilen eller trampbil, kallar den vad du vill. Den är gjuten i glasfiber i 4 bitar. Motorhuven är en bit, kofferten är en bit och sen sidorna är 2 bitar. Men sen satt jag ju Lasse i jobb. Det var ju bara glasfiberbitarna som var med. Jag bodde i Skärblacka och jag hade ju svets och allting där. Men alltså, kom bara ut en dag och la de 4 bitar i garaget. Den där sa, nu ska du göra ett underrede till en trampbil till och det ska vi ha med oss då och då. Jaha, tack, sa jag. Det var bara att börja åka och samla lite grejer och sätta igång. Och det är lite tråkigt att ha med den där ut på utställningar. För alla barn vill ju använda den. Och de förstår ju liksom inte varför dockan får åka hela tiden och de inte får prova någon gång. Det finns ju sån här husvagn också. Vad heter den? Saab? Saab, ja. Har du ingen sån? Jag har haft den, jag har sålt den. Jag köpte den 88, använt den 2 gånger så att
Det vart inget av med den pensionsförsäkringen. Men det är en liten gullig fyrkantig glasfiberlåda där med. Men du brukar ju aldrig sälja någonting. Nej, men jag tyckte det var synd att den stod där den stod och den aldrig fick komma ut på vägen. Bilen är som den är. Ja. Jag är som jag är. Ja. Det går inte att förändra. Nej. Och ibland kan det då vara lite tråkigt när man är ute på träffar och alltid ser ut så här. Mm. Kan man bestämma sig innan, är det Saab-tema eller 60-talstema eller kanske 70-talstema beroende på vilken bil man har. Idag var det Saab-tema, okej. Då går vi in i Saab-garderoben. Ja, det är bara Saab-kläder. Det blir aldrig fullt. Med kepsar och allting. Ja, kepsar, Jag tror det. tröjor, skjortor, jackor. Och det står Saab på allting. Yes, Ja. Ja, men ni är ju jätteroliga ju. 70-tal. Ja. Och jag vet inte, du kanske inte tror mig men vill bevisa att det är en Saab-jacka. Det hade ju Per Eklund och Stig Blomqvist och alla de där grabbarna. Det här fanns ju i deras tillbehörsbutiker. Här har du en modell. Den där har en liten egen historia. Vi hade fikaträff. Då kom Saab-Pelle i den här jackan. Först fikan som alla andra och pratade lite skit. Så gick han in här och tittade. Och så fick han se att vi var riktiga entusiaster. Så han hängde av sig jackan och sa den mår bättre här. Tack Pelle. Det är en annan modell med lite diskretare märke. Så det är bara att välja vilken jacka man ska ha, vilket årgång man är ute. Slipsar. Såklart. Ja, den här är lite diskret så det står ju Saab på baksidan. Mm. Ja, det är kallt ute får man ju ta fram vinterjackan. Det fanns ju även det. Med lite fint foder i. Och de hänger ståndsmässigt med en del. Som sagt var, vissa gånger är det ju inte sånt tema. Då kan en dress från NK komma väl till pass. Jag kan ju inte förändra mig, inte bilen. Men jag kan förändra sakerna jag har med mig. Ibland blir vi ju faktiskt kaffesugna. Mm. Kaffetermen kan slå till precis när som helst. Då tar vi fram kaffetermosen. De här har du kanske sett någon gång, den här flätare varianten. Det känns ju lite som att det är lite termoskungen på något sätt. Så en sån här mycket skojigare med sig än vad den är. För den här är lite blek, lite beige, lite anonym tycker jag. Ja, de flätare, det står ju 9 sådana flätare likadana där. Skratta inte. Ja, men du har ju tagit samlandet till en ny nivå du. Det var från början ett spelbord. Tror vi. Vi hittade det på en loppis. Men sen tyckte vi att det gjorde sig bättre om vi la dit gamla märken och emblem. Eller gamla, en del har ju aldrig suttit på någon bil men... Och man har ju lite av varje i sina gömmor. Saab sportratt. Yes, till V4. Och jag såg hur du hängde trärattar i trappen. Ja. Ja, de hänger där. Punkt slut. Jag har ett par stycken hänger där ute i våra fikarum också. Och då har jag en utav de äldsta som satt i de där Gran Turismo. Förra sommaren så kom det in ett gäng här med 8 Saabar. Så var det en som stod och tittade. Så där skulle jag vilja ha i min Saab, sa han. Men jag är ju fullt medveten om att under 5 000 säljer du inte den där. Nej, så han hänger på väggen där. De växer inte heller på träden. Och jag har inte köpt den för att tjäna pengar på. Han ska hänga där. Ja, vad säger du Douglas? Du börjar på att se lite sliten ut nu. Ja, nu börjar jag vara lite sliten. Hörru, vilken fantastisk samling du har. Ja, men det Ja, kan bli men större. jag kanske har en himla samling egentligen. Du har en jättefin Jag har samling. inte tänkt på det innan faktiskt. Jag får nog värdera att jag har mycket grejer. Du har jättemycket grejer Sibylla. Jag skulle jättegärna vilja komma tillbaka senare i höst här när macken är klar. Ja, Du är välkommen. vi hör av oss. Ja, hör av er så kommer jag förbi. Ja. Vi säger på återseende då. Ja, Ja. tack, hej. Tack. Hej hej!